Jaha, då kör vi en ny video och idag så är det... Många har frågat, hur gör du din currysås? Och det ska jag visa nu hur jag gör den. Och jag gör den med kycklingbröst som jag har här. Jättefina kycklingbröst. Och de skär jag i såna här bitar bara, tunna, lagom, tjocka, så. Och som ni ser så skär jag på en annan skärbräda än den vanliga skärbrädan. Vilket är naturligtvis väldigt noga när man jobbar med kyckling. Inte för jag tror kyckling är skadligt på något sätt, men det är bra att göra det för säkerhets skull. Sådär. Ska laga hela grytan, currygrytan, i den här fina franska järngrytan där. Älskar att laga mat i grytor, för det blir så på något sätt riktigt när man gör det. Tvätta av kniven, viktigt. Så lägger jag i lite olja. Ta lite vanlig olja som jag har. Jag skvätter, tar jag den så. Och så kan jag ta lite grann olivolja i också. Så, titta. Ja. Och hänga på lite grann här. Så. Nu låter det så gott. Och lägger vi kycklingen. Och så fräser jag runt det här ordentligt. Så det får lite lätt färg. Och sen tar jag upp den och så gör jag såsen i samma gryta. Så alltihopa är ett. Så får den fräsa där. Då ska jag lägga upp alltihopa i den här fina järngrytan sen. Så lite salt ska jag ta i det. Det kan vi ta på så. Så där. Så. Det är fint. Då kan man ju ta i andra delar på kycklingen också istället för kycklingbröst. Men jag tycker det är smidigt och fint att göra på det viset. Sen har jag gjort som vanligt här lite mise en place. Jag har gjort ordning lök, vitlök. Här är ingefära, chili, citrongräs, äpple och hör och häpna banan. Många som skojar med mig säger, ska du ha banan i det? Ja, så det ska jag ha. För att det ger en sån exotisk, fin smak. Så. Och det är så praktiskt. Man gör ordning alltihopa det här. Kan man jobba i lugn och ro. Här har jag kokosmjölk och grädde. Kycklingbuljong som jag har kokat här på skrov. Gjort i ordning. Perfekt. Bara till blanda ihop. Ska man lära sig när man lagar mat att man gör... Det som vi på kockspråk kallar mise en place. Man ställer i ordning alltihopa. Och funkar det hur bra som helst. Så. Det här blir en rejäl portion. Alltså. Det blir för en... Det är 6-8 personer. Det är väl härligt det. Så. Då kör vi lite lök. Så. Och så i med löken, äpplena. Alltihopa. Nu ska det här fräsa runt ordentligt här. Så man ska få den här jättefina smaken nu. Den kör jag alltihopa där i mixer sen. Det blir jättefin sås. Och behöver jag inte reda det, för då alla frukterna, allt det som jag har här, det reder ju det här sen, va? Så där, nu fräser det så fint. Nu känner jag dofterna utav både ingefära, vitlöken. Då kan man säga så här då. Eller kan man fråga sig rättare sagt. Vad ska man servera till det här? Ja, jag brukar servera ris. Och då kokar jag riset. En del ris, två delar buljong eller vatten. Men så brukar jag lägga i en liten kryddpåse med två lagerblad, två skivor ingefära och några nejlikor. Och koka med riset så kan jag ta bort dem sedan. För då får jag härlig smak, aromatiskt gott ris. Det ska ni tänka på, det är bra grejer. Då ska vi ta curryn här.
Och då måste den fräsa på ordentligt. Titta så vackert det blir. Och så vilka dofter det kommer nu alltså. Vi äter ganska mycket den här typen av mat faktiskt. Jag gillar det här. Laga mat som jag sa i grytor. Det är så fint här. Så. Så där. Då tar jag i lite kycklingbuljong som jag har gjort i ordning själv här. Allt i frysen full med grejer. Så. Lagom. Får inte ta mer. Lite umami tar vi. Den här känner ni till. Den har jag pratat om mycket. Umami på sjöpung. Så. Skvätt. Får vi lite smak. Lite grann kokosmjölk ska jag ta i. Så där. Inga att dela på. Så. Det är gott. Lite grädde. Så. Nu ska det här koka ihop ordentligt. Så det gifter sig rejält. Och sen i mixen sen så blir den så tjock och fin och den reder sig så fint. Ska vi smaka av och se här. Vi har en god grund här ska vi se. Mm. Fint det där. Så, kanon. När ni gör det här nu, glöm inte att ta i lite banan. Banan blir väldigt rund och fin smak. Supergott. Då har jag fått färdigt här. Jag tror jag gör så här att jag ska ösa i här lite grann utav min goda den här såsen. Så jag tar och gör så här tror jag. Jag öser i det här så är det lättare sen att hälla. Det är det här som ska binda såsen. Så jag ska i här nu. Och då blir det ändå starkare smak på det här. Det doftar gott ska jag berätta för dig. Så där. Så där. Då ska vi köra på här nu. Och då kör jag lite sakta så här till att börja med. Då är det så bra av den här mixen för den slår sönder alltihopa. Och det reder sig så fint. Så, fint. Då så. Ja, tjock och fin sås. Kanon. Tar vi den sidan för säkerhets skull om det fanns någon liten. Om det fanns någon liten äpplekärna i sött. Så vidare. Titta så tjock och fin det blir nu såsen. Det finns inget hinder, den är helt slät. Världens bästa mixer. Det finns ingenting kvar. Så. Då ska vi sätta på den. Titta vilken färg det blev. Gult och blått. Och såsen ni ser. Konsistensen. Det finns ingen mjöl i det här. Det är frukten som har rätt såsen. Det blir så fin. Så här. Jag tänker hur gott det här blir när man på det här goda riset till sen också. Precis lagom. Då känner man den där fina frukten och allt här som kommer. Aningen av bananen. Aningen av ingefäran. Lite chili. God curry. Ja, det var det. Då har vi lagat en liten currygryta. Med kycklingbröst. Och de här goda kryddorna till. Och så puttrar jag bara ihop det så kycklingen går igenom om det var någon som inte var riktigt färdig. Men det var det så. Prova att laga den här rätten. Det är lätt och fint att göra. Och gör som jag gjorde. Ställ i ordning allt innan ni börjar. Och så glömmer ni inte så får ni med alltihopa. Tack för idag. Och så ses vi snart igen. Och så prenumererar ni och är duktiga så blir källarmästaren glad. Tack för idag.